Slottskapellet på väster som uppfördes redan 1694 är en av de äldsta träbyggnaderna i Jönköping. Ritningarna till vad som ursprungligen var ett begravningskapell upprättades av dåvarande landshövdingen i Jönköping, Erik Dahlberg. Det finns likheter i grundutförandet bland annat med Gustav Adolfs kyrka i Karlshamn i Blekinge och romunderborda kyrka i Laxå i Närke, som båda också förmodligen hade Dalberg som upphovsman, även om dessa båda kyrkor är betydligt större. Slottskapellet var Västra församlingens kyrka ända tills Sofiakyrkan kunde tas i bruk i slutet av 1880-talet. Vi ska se oss omkring inne i kapellet och vi börjar i sakristian där det finns en oljemålning från 1737 signerad Johan Christian Sotscher. Han hade samma år blivit godkänd mästare av Göteborgs Målarämbete efter att under sin gesälltid förmodligen jobbat för målarmästaren Johan Christian Pettersson här i Jönköping. Sotscher slog sig sen ner i Växjö, där han under nära 30 år var ensam mästare i staden. Där hos honom började sedan flera andra kända målare sina banor. Det mest kända är Sven Nilsson Morin och Per Hörberg. tavlan är målad av konstprofessorn Sven Ljungberg från Ljungby som hämtat motivet till tavlan från sin egen trädgård. Tavlan är fylld med symboler. Några exempel. Igelkotten är en Kristus-symbol. Igelkotten dödar ormen som står för ondskan. Vi ser här också tre spikar, som är från Kristi kors. Nyckelpigen är en Marias symbol och symboliserar med sina sju fläckar bland annat de sju barmhärtighetsverken, den sjuarmade ljusstaken, de sju dygderna och Marias sju fröjder och smärtor. Hammaren är Guds ord. Hägen kan fälla tårar när den känner smärta, och är en symbol för Kristi tårar i Getsemane. Fjärilen kommer ut ur puppan och står för uppståndelsen och det eviga livet. Överst ser vi tranor, flyttfåglar som betyder ”jag kommer tillbaka”, alltså även de en uppståndelsesymbol. Och regnbågen står som ett tecken i skyn för Guds förbund med Noa. Tavlan kom på plats inför kapellets 300-årsjubileum i mitten av 1990-talet då renoverades också kapellet och fick bland annat ny färgsättning. Man lät då också sätta upp en kopia av Dahlbergs fyllda sol som tornprydnad i spiran. Slottskapellets predikstol skapades 1692 av Boråsbildhuggaren Gustav Kilman och fanns tidigare i Slottskyrkan, men flyttades hit efter en brand där 1737. Den renoverades sedan på 1800-talet. Här finns också ett krucifix skapat av Eva Spångberg från gamla Hjälmseryd utanför Vetlanda. Orgen som tidigare fanns i Kristinekyrka flyttades till kapellet 1853 och efter att ha varit obrukbar är den restaurerad och kan återanvändas. Vid arkeologiska utgrävningar i och runt slottskapellet 1989-90 påträffades grundmuran efter vad man tror är en senmedeltida tegelkyrka. Denna kyrka brandhärjades i slutet av 1500-talet och ersattes med ett mindre träkapell som stod fram till att det nuvarande kapellet byggdes i slutet av 1600-talet. De individer som haft sin gravplats under kyrkans golv flyttades i samband med utgrävningen och återbegravdes på kyrkogården.